Nu ska vi se på en rolig grej här som händer. Vi har påbörjat antonläggningen. Att vi ska lägga sånt här grus på, lägga plattor och sen lägga själva altandelen. Det blir skitbra. Kul att det händer. Jävla bra det blir. Här kan man vara. Så jävla bra. Riktigt jävla bra det här. Det här är vi supernöjda med. Och det är inte riktigt 100 klart här. Här ska vi se. Längs den här linjen. Ska vi sätta pålar. Sen ska vi lägga ut ytterligare sånt här fyll. Så det kommer bli superbra, men det kommer bli vår. Men nu har vi i alla fall ställen som vi kan börja arbeta med. Och ja, vad kan man säga? Påbörja snabbt i vår. Vi slipper göra det här sen. Superbra, kul. Kör vi!